Hej, Koffe här och välkommen till en ny video tecknar svenska YouTubers. I detta avsnitt blir det Vlad Racer. Han är en bra YouTuber. Liksom bra med han. Jag tycker han har karisma och han har en personlighet och han har energi och han är väldigt dramatisk. Alltså inte dramatisk, men att han liksom, att det är liksom som han är. Han har liksom passion det han gör. Det ser man på han. Och han gör ett bra content. Och det vill komma till när det kommer till utmaningsvideos och liksom liknande i stil. Alla gör det och det är likadant, men när man timmar upp det med en schysst personlighet och energi och sånt så är det ganska intressant att kolla på. För han gör en, det är lite unikt, den senaste jag såg här då, när han gjorde en film vattenblång med Cola och Mentos. Hur många på svenska YouTube-community gör det? Jag vet inte, eller liknande. Det är inte många, det är ett par stycken. Men alla de gör ju på något sätt sin egna stil på det liksom. Men jag tycker ändå att Vlad han gör det ganska unikt, för han har ju sin personlighet och sin energi där. Och han har ju ett stort fanbase och lojala fans som stöttar han genom det här. Och då får man mer enskilt att skapa sånt här saker. Och det tycker jag är bra i så fall. Vanligtvis brukar jag inte kolla på sånt för jag tycker det är tråkigt. Men återigen, man timmar upp det med bra personlighet och karisma och energi så blir det inte så, då blir det intressant att kolla på. Annars gör han det vloggar och sånt. Och det som är bra med han här är också att han håller sig borta från drama, all form av drama. Och det uppskattar jag, för jag vill kolla på en YouTuber som gör till exempel mycket utmaningar och annat skoj. Då vill inte jag se mig som drama och sånt liksom. Om jag vill se det, då kan jag gå till en dramakanal i så fall, eller eventuellt en nyhetskanal. Men om jag är intresserad av det, då självklart, då vill jag att han ska göra det, men alltså, drama är ju bra för att boosta upp en kanal, men på långsiktigt sätt så är drama inte bra alls. För det kan man inte, kan inte bygga upp en kanal på enbart drama, för det kommer fallera liksom i slutändan. Kolla på Hydra till exempel. Det var inte drama för sig, men han fick ju strikar på rad och den fick läggas. Nu är han upp igen. Men det är bara ett exempel på att jag tror att drama är bra att liksom boosta upp en kanal, men du måste liksom för att ha personen som kunde vara kvar och kolla på den videon, så måste du så lägga upp bra content liksom. Vad nu, om du syftar med, om du gör nu liksom musikvideos eller liksom du sjunger eller vad, jag vet inte, men du har din röda tråd, din kanal liksom, gör det bra. Och så är det ju schysst, drama är bra för att boosta upp liksom. Det är samma som shoutouts. Hur som helst, jag tecknar då Vlad Racer. Och som alltid är jag sämst bakom ihåg att måla stödlinjer. Nu var jag lite bättre på det faktiskt, helt talat. Men jag fortfarande fick justera lite granna några saker, bara ögonbrynet. Därför tyckte jag ville ha jämnt ändå. Det var ena ögonbrynet var lite upphöjt som ni ser. Jag kommer också rätta till det i slutet på videon. Hur som helst, jag som alltid är väldigt självkritisk. Och jag tycker, är det likt Vlad egentligen? Är det så likt han? Visst, det ser ut som en människa, det ser bra ut. Det kan jag väl erkänna att det ser bra ut, men är det likt han? Är det verkligen det? Och då går min hjärna igång så här, ska jag lägga upp det? Ser det bra ut? Funkar det att lägga upp det här liksom? Och så tänker jag bara, jag lägger upp det ändå så får det vara liksom. Är det någonting man kan fortsätta förbättra? Det är säkert, jag kan säkert fortsätta texta måla på det här med. Någon gång måste man liksom bara lägga ner pennan och så bara, nej, Kristoffer, nu är det bra, det ser bra ut nu, man behöver inte göra mer. Överlag tyckte det var ganska kul att måla den här, ganska. Det var väldigt roligt att måla av Racer för att det blev väldigt bra tycker jag. Det var kul. För delvis, jag tecknade av han här. Jag gjorde en printscreen på en video han gjorde. När han hade på blond håret. Och han är oftast mörkhår i håret. Och jag tyckte det var lite kul att måla av när han var blond. Och det gav också liksom, det var lite roligt att måla det. För det var lite annan teknik. Jag fick hålla pennan på ett sätt och dra liksom pennrörelserna. Ganska kreativ med det. Ni kanske kan se det i videon, jag vet inte. Och sen ögonen också. Det var lite annorlunda. Jag gav han lite mera, kanske lite mer snälla ögon. Och lite mer glimt, lite mer reflekterar, man såg en liten solstråle i ögat, vad fan heter det?
lite reflekterande ögon kanske, är det så man säger? Jag vet inte, i alla fall. Och tänderna och munnen var väldigt svåra. Jag fick jobben typ 3 gånger. Men till slut så blir det någorlunda bra. Och jag hoppas att det är likt han. Det kan vara så här, det är en person som är, vilket möjligtvis var likt han, men en del drag jag målat på den här personen jag målat av är likt Bloodracer. Eller? Wow. Hur som helst, tack så mycket för att du kollat så här långt. Och hoppas att ni kollar resten, för slutresultatet blir väldigt, väldigt bra tycker jag. Så tackar jag för mig. Så ses vi i nästa video. We'll be right back.